Ja, det här är de topp 10 vanligaste lösenorden som folk har valt. Och då ser ni själv, en del av er kommer säkert att känna igen er här, att ni har valt 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller I love you eller 1, 1, 1, 1, 1, 1. Och vet ni vad? Jag klandrar er inte. Det är enormt många lösenord som man behöver ha till alla tjänster där ute. Så välj inte någonting som är lätt att skriva på tangentbordet och tro att du är smart. Välj inte 098765 baklänges heller. Och inga andra bokstäver som sitter ihop på tangentbordet. För det här, hackarna har redan tänkt på det här. De vet om att människor väljer de här lösenorden. Det är det första. Välj inte ett vanligt lösenord. Och när det gäller vanligt lösenord så ska man heller inte heller göra det här misstaget. Väldigt många, vet vi också i läckta lösenord, väljer personliga detaljer till sina lösenord. Till exempel namnen på barnen, kanske ett födelsedatum på sig själv eller sin partner eller ett barn, husdjur, platser eller favoritfilmer, favoritmusik. De här namnen och de här platserna och så vidare, det är också väldigt, väldigt lätt för hackare att börja söka efter i lösenordsdatabaser och hitta ganska enkelt. Ju längre ett lösenord är, desto svårare är det att knäcka. Här hittar jag en lista på hur lång tid det skulle kunna ta för en riktigt snabb dator att knäcka lösenord. Och så är det att sex tecken, det tar bara 30 sekunder för en dator att räkna ut alla möjliga kombinationer av sex tecken. Redan vid sju tecken så tar det 30 minuter för datorn att räkna ut det här. Och för varje tecken vi lägger till på alla positioner så blir det exponentiellt mycket jobbigare för datorn att räkna ut. Och då ser ni att vid 12 tecken, ja då är det 37 millennier just nu då det skulle ta för en dator att räkna ut alla möjliga kombinationer. Så hur ser då ett perfekt lösenord ut? Jo, det visade Kristoffer och jag har faktiskt också suttit och gjort ett litet perfekt lösenord här. Långt, jobbigt, stora tecken, alltså stora bokstäver, små bokstäver, siffror, skiljetecken om vartannat. Men det kan ju inte en människa komma ihåg det här lösenordet eller nästan ens skriva in det även om man har det nedskrivet. Så, hur kommer vi runt det här till synes omöjliga problemet att vi ska ha minst 12 tecken? De ska vara jobbiga att lista ut. De ska inte innehålla någonting som vi kan ha personligen och göra lätt att komma ihåg. Till vår räddning har vi den här boken. Har man inte den här boken hemma så kan man använda internet. Det finns ordlistor även på internet. Det här är alltså Svenska Akademins ordlista. Och det finns ju fruktansvärt många ord i det svenska språket. Och då kan man istället för att tänka lösenord tänka lösenfras. För det är så att om du tar fyra stycken slumpmässigt utvalda ord ur den Svenska Akademins ordlista och kombinerar dem, då gör du en lösenfras. Och om du gör det, då kan det finnas nästan vad som känns i alla fall som oändligt många kombinationer. Och det blir nästan omöjligt att bakvägen försöka lista ut de här lösenorden. Här hittade jag själv på lite snabbt bara tre stycken exempel. Mask, glas, hyper, fälla. Kattens badboll gillar burkar. Dags, britt, polisen, tugga. Mycket, mycket lättare att komma ihåg. Men tänk på att inte nu välja personliga detaljer, utan tänk på att använda verkligen slumpmässiga ord. Men det är ju naturligtvis mycket, mycket lättare att memorera en sån här fras än vad det är att memorera den där omöjliga strängen med konstiga tecken.